Hallå, välkomna tillbaks till avsnitt 15. Det var lite allvarligare sist här och jag har fått lite telefonsamtal och mejl och så. Men det är ju fint i sig att folk engagerar sig även i sådana saker som är allvarliga. Men idag blir det lite mer lättsamt och idag har jag med mig idag en Nelly Selin med igen. Och det har ju också varit ett önskemål. Men idag tänkte vi gå en liten promenad här i något som heter Ryssbergens slalombacke. Och prata lite om hundraser och vin och ens och lite erfarenheter där. Så häng med! Men jag har ju idag alltså en Cane Corso och en Malteser. Egentligen så olika hundraser man kan ha. Men tanken med det var ju att Vino, han kände sig alltid lite ensam och då fick han en vän. Han slutade äta och sådär. Men nu mår han väldigt bra. Tycker det är kul. Han fyller 4 i år, va? Han är väl, alltså det här kan vara bland den snällaste hunden jag känner faktiskt. Han är väldigt så här. Det är liksom han där, den här lilla skiten. Han hatar att kela och gosa och så. Men han är en myshund. Vino, han ska verkligen ligga i knät. Så det är lite jobbigt. Han väger ju liksom 53 kilo så det blir lite. Sen är det ju lite med den här lilla, han har ju blivit så himla vaktig. Han har ju blivit som en Cane Corso nästan. Men att köpa en Cane Corso, då ska man ju tänka till några gånger. Jag gjorde väl det hyfsat bra, men det stora med en Cane Corso är att han är så otroligt stark och explosiv och vaktig. Så det är inte så här enkelt att bara gå runt med honom bland folk eller på stan och sådär. De sa ju att man skulle socialisera dem ganska mycket, vilket jag försökte i början, men sen blev det inte riktigt så. Så det är ju något att tänka på. Sen är ju personligheten helt otrolig. Han är så snäll och om man känner honom och sådär. Men det kan man ju tänka på när det gäller Cane Corso. Ja, vad kan man mer säga? Malteser, jag vet inte vad han väger idag. 2 kilo kanske. Och han är ju som sagt superkaxig nu för han har växt upp med vin och sen håller han på att bli könsmogen också. Så han är lite jobbig nu, lite skällig. Sen är Vino kastrerad. Vi får se hur vi ska göra med honom här. Kanske enklast att göra det med honom också. Ja, sen har jag haft lite andra hundraser. Labrador och faktiskt 2 Sankt Bernhard. Och Sankt Bernhard, de väger så här 70-80 kilo, men de är inte, de var inte alls så explosiva som den här Cane Corsorna. De hårade mest, ganska chill. Sen Labrador, de är ju alltid ganska kolugna som de är. Ja. Och Nelly, du är ju katt. Ja. Hur mycket väger han? 8-7, jag vet inte. Han är jättestor. Ja. Men man kan inte ha katt med de här, tror jag. Nej, det är lite svårt. Typ. Sen var det ju faktiskt du, Nelly, som ville köpa de hundarna. Eller hur var det egentligen? Ja, men. Det var ju båda som du... Ja. Aha. Ja, men vi tänkte ju över det ganska bra, måste jag säga ändå. Ja. Vi skulle ju... Jag tror att du skickade en bild på honom. Tror jag att det var. Och sen så åkte vi och kollade på honom en onsdag. Och så åkte vi och kollade på hockey efteråt. Torskade Brynäs med 3-2 mot Djurgården. Surt sådär. Men vi torskade ju med 4-0 i matcher. Så, nej, det gjorde inte alls det. Vi vann med 4-0 i matcher mot dem. Han hamnade ju på hockey igen. Det är bra, Nelly. Så att då tänkte du efter lite på honom. Jag ville redan köpa honom. Och sen så i december var det, va? Så kom han hem. En liten nackdel med Cane Corso, det är ju som sagt när man ska åka bort och så här. Det är ju inte bara att lämna bort en sån här hund till vem som helst eller
även han var på ett hundpensionat här, eller hunddagis i Nyköping. Det slutade med att någon sån här ledare där fick åka till sjukhuset för handleden hade blivit skadad. Så det är inte bara, man måste verkligen tänka sig för. Men vi har ett bra pensionat ute i Gällsjö där man faktiskt kan lämna dem över lite längre tid också. Sen är ju en så nyklippt nu, han ser ju lite sådär halvrolig ut, men det är ju skillnad. De hårar ju aldrig en sån hund då, när man får trimma dem istället. Nu har vi väl trimmat han 2 gånger eller? 2 gånger. Ja. Och nu tog de bort nästan allting för det är sommar. Pratar aggressivitet med en Cane Corso. Många har ju lite så här skeptiska och lite att de är ganska otäcka. Men Vino har faktiskt blivit överfallen 2 gånger av hundar som har slitit sig. Och han har backat och satt sig ner bredvid mig varje gång. Så det känns ganska betryggande med just honom, att han är så. Sen finns det säkert Cane Corso som är lite tuffare, som inte reagerar så. Men de är roliga de här 2, för det tog ungefär 2 dagar. Sen så kunde ju de vara tillsammans. I början var det så här, då var Vino lite så här. Ja, det var lite aggressiv och tyckte inte alls det var kul. Men sen så, efter 2 dagar så gick det bra. Vino är ju en vakthund och malteser, eller alla malteser, är väl alltså en sällskapshund, en familjehund. Men det har ju typ blivit lite tvärtom typ. Jag var ute och gick med honom själv en dag utan Vino. Då jävlar var han på. Såg han någon fågel börja skälla. Det är ja, men det är ju det att han har ju blivit vakthund tack vare att han har växt upp med Vino, tror jag. Tittar man på maten så äter Vino ungefär 11 deciliter torrfoder om dagen och Enzo han äter väl 1,5. Så det är skillnaden. Nu gick Enzo och la sig, så där kan han göra ibland när han blir trött. Då vilar han i några sekunder. Hej Enzo, sen är han klar liksom. Terroriserar honom. Ja. Och då så springer ju de efter varandra, eller Enzo springer efter Vino. Och rätt som det då är han ikapp honom några meter. Och det är ganska kul för att jag tyckte att Vino sprang fort. Sen kom han. Enzo är galet snabb egentligen. Det är väl just för att han är så liten. Han är jättesnabb. Men sen sa ju också den här som jag köpte, eller uppfödaren, jag frågade henne så här, så hur mycket ska man motionera en sån här nu? Då sa hon så här, nej jag behöver bara gå ut och kissa med han typ. Jag bara, jaha. Men sen så, han har ju sprungit med Vino sen han var liten. Festing. Ja, han är ganska vältränad tror jag för att vara malteser. Ska man ha en tillgiven hund då, nästan lite människoaktig, då ska man ju köpa en Cane Corso. Men man bör ha stor bil och man bör ha bra uppbackning om man reser och sådär. Så det är en del att tänka på. Sen är det bra om man är stark, men det går ju att muta med godis också. Men ibland tar den här instinkten över tyvärr. Lite sen upplägg för sommaren här. Vi ska åka till Kiruna och Torneträsk, Riksgränsen. Tänkte ta med hundarna. Risken är väl att det är ganska mycket mygg där uppe nu. Men tänkte prova det. Då tänkte vi filma och göra ett avsnitt av. Jag tycker det är otroligt vackert där uppe. Jag låg i lumpen uppe i Norrland och sen så var vi där vid Riksgränsen helgen innan midsommar. Och då var det alltså midnattssolen, ljus dygnet runt. Otrolig upplevelse. Så det blir ett avsnitt om det. Sen ska vi åka till Serbien och åka regatta på Drina River. Det är någonting som jag har velat göra länge. Nu ska det äntligen bli av. Det är ungefär 20 000 som paddlar där. Och sen så är det 120 000 med och tittar. Ser fantastiskt roligt ut på alla klipp och sådär. Ja, något mer att tillägga eller? Nej. Det är varmt här ute. Jättevarmt. Ja, ni får ha en trevlig midsommar alla. Ja. Så syns vi snart igen. Ha det så bra. Hej då. Hej då.